Vad du är intresserad? Du är intresserad av jobba här? Ja, absolut. Ska jag börja imorgon? Du har butik? Nej. Du har körkort? Nej. Nej, just nu går jag på sol, så jag har inga kläder. Jag har inte ens råd att köpa skor. Jag har bara ett par skor. Jag har inga pengar. Och till mina jeans är trasiga. Har du jobbat? Nej. Det är därför jag vill, nej, det är därför jag vill jobba hos er. Jag vet man får sen. Har du experience? Nej, Vill ha jobbet? nej, det är därför jag vill ha jobb hos er. Jag börjar imorgon. Jag kan börja imorgon. Vi ska ringa dig. Ja. Jag kan komma imorgon. Vilken tid ska jag komma? Ingen jobb. Okej. Får hon jobb? Nej. Varför? Hon kan Nej, där. Vi måste söka